11.43 i matte 1b och matte 1bc och 11.26 i matte 1c. Vilka talen? 135, vi skriver allihopa där. 135, 235, 448, 640, finns det mer? 2010, 2010, delbart med 3. Vi kan väl testa. 135, 1 plus 3 plus 5 är 9. 135 kan vi skriva där. 2 plus 3 är 5, 10, nej. 8 plus 8, 16, nej. 6 plus 4, 4, 10, nej. 2 plus 1, 3. Och det är bara 2 då. B. Delbart med 5. 5 är 135. 235. 640. 210. Och delbart med 15. Det måste vara delbart med 5. Och delbart med 3. Så ni ser här, det finns 2. 135 och 2010. Därför att 135 ser vi att man kan dela det med 3 och 15. Det är därför att, och 5. Då kan man dela den även med 15. 2010 kan man dela den med 3 och med 5. Så kan man dela den också med 15. Men 235, det går att dela med 5, men inte med 3. Så det går inte att dela med 15. Så är det. Det är samma med 640.